Det var under september förra året som den populära stjärnan blev pappa igen. Och att bli pappa igen har väckt många känslor hos stjärnan. Det har varit jättekul, mysigt. Så jag tror de kanske kommer tycka det är ganska skönt att slippa pappa, berättade han nyligen i Efter Fem. Men förhållandet med sin nya kärlek har inte bara inneburit guld och gröna skogar. När Casper Steinbrink gästade Efter Fem i TV4 berättade han om hur skriverierna om deras relation har påverkat honom och familjen mycket. Det har varit så mycket skriverier på sajter och såna saker, där man själv kanske inte gjort någon intervju. Utan det bara står någonting där det rycks små ord lite här och där. Sen sätts det ihop till rubriker som man inte ens varit och pratat med någon om. Det var väl lite jobbigt ett tag under sommaren. Men jag förstår också att många vill veta vad som händer och sker, sa han i programmet. Han berättade också att han fått varna flickvännen för det stora intresset från pressen. Lite chockad blev hon ju, för att hon fattade inte att det kunde bli sån uppståndelse av det. Jag varnade henne och sa, att det här kommer ta hus i helvete, haha. Och det gjorde det ju. Men hon har tagit det skitbra. Hon bryr sig inte så mycket om det där. Det är jätteskönt. Vi har verkligen kunnat få vara tillsammans, rå om varandra och lösa de trådarna som behövt lösas. Men även om det har varit tufft för paret sedan de berättade om sitt förhållande, ser Casper och Therese till att fokusera på sig själva och deras familj i första hand. Under helgen dök nämligen Steinbrink upp tillsammans med just sin kärlek i kulisserna bakom Melodifestivalen. På sin Instagram visar stjärnan upp en bild på sig själv tillsammans med Therese och skriver varmt om stämningen på plats. Det blev en härlig efterfest i Göteborg. Dessutom visar stjärnan upp hur han och Therese även fick sällskap av en mycket kär familjemedlem, nämligen Kaspers dotter Alice.